Hej, jag heter Felix. Och jag heter Sara. Idag ska vi träna gummiband. Häng med. Vi ska börja med uppvärmning, lägga banden på golvet. Vi ska börja gå på stället. Bra, och kan vi ta knäna lite högre? Snyggt! Bra! Nu kommer träningsvärk imorgon. Ja, vi kommer få träningsvärk imorgon. Min musklerna starka. Bra! Ska vi ta och twista lite? Ja. Snyggt, sida till sida. Bra. Och hoppa. Hopp, hopp, hopp. Snyggt. Bra. Och så stannar vi. Och så får vi igång höfterna. Så vi snurrar runt. Bra. Fram och så bak. Och så kan vi byta håll. Mjukar vi upp höfterna. Gör oss redo för träningspasset. Ja. Bra. Och lite till. Snyggt. Och så twistar vi igen. Snyggt. Härligt, börjar bli lite varm. Ja. Och så kan vi stanna upp. Och så ska vi böja oss ner mot golvet. Och sen så högt upp vi kan. Och så ner. Och upp. Bra. Snyggt. Två gånger till. Ner. Och upp. Och ner. Och upp. Bra. Och så kan vi gå på stället. Eller jogga kan man också göra på stället. Så du joggar och så går jag. Snyggt. Kan jag jogga lite grann? Så vi blir ordentligt varma. Och så twistar vi. Bra. Och så kan vi stanna upp, precis. Snurra höften. Fram och bak. Och så twistar vi igen. Bra! Precis. Ner och hela vägen upp. Bra. Och sträcker på oss. Snyggt.
Ja. Oh. Då var vi klara med uppvärmningen. Ja. Är du varm? Ja. Är du redo då för lite styrka? Ja. Då kör vi. Vi ska bara träna benen. Sätt oss ner och ställa oss upp. Precis. Och jag kommer ha mina händer korsade. Och du kommer ha dina längs kroppen. Ja. Då kör vi då. 10 stycken. Ja. Och så ställer vi oss. Bra. Ja. Och 6, 7, 2, 3 till då. Bra. Och sista. Ja. Grymt. Nu har vi tränat benen. Nu ska vi gå över och träna våra axlar. Åh, det låter skönt. Vi tar fram banden. Vi ska ställa oss på banden. Så, med båda fötterna. Och tummarna mot låren. Ja. Och så drar vi armarna upp. Armbågarna upp mot taket. 10 gånger. Bra. Och så sträcker vi på oss. Vi tänker att vi har den här fina guldmedaljen runt halsen. Den vill vi visa upp. Bra. En sista. Snyggt. Ja. Då ska vi gå över på nästa övning. Där vi ska träna våra bröstmuskler. Vi ska lägga banden bakom nacken. Så, och så vänder vi oss tillbaka. Och nu ska vi ta armarna rakt fram, som att vi kramar någon. Ja. 10 gånger. Bra. 4. Snyggt. Och så guldmedaljen har vi runt halsen, så vi sträcker på oss och visar upp våran fina medalj. Och sista. Bra! Snyggt! Nu ska vi träna våra ryggmuskler, så då ska vi sätta oss ner. Ja. Och så lägger vi bandet under fötterna. Båda. Precis. Och så sträcker vi ut. Precis, och den här kan ju du. Härifrån ska vi ha guldmedaljen, så vi sträcker på oss. Visa våra fina medalj. Och så drar vi armarna rakt bak. 10 gånger. Bra, och armbågarna längs kroppen. Bra, och så guldmedaljen. Bra. 7, 8, 9 och en sista. 10. Grymt, 10 stycken. Och nu ska vi fortsätta träna ryggen, men vi ska ställa oss upp. Ja. Precis, nu ska vi hålla bandet framför oss. Så här kan man göra som Felix och hålla ganska brett. Eller om man vill ha det ännu tuffare kan man hålla ganska smalt. Så då blir det extra jobbigt. Och härifrån så har vi armarna rakt fram. Och så drar vi, som att vi ska dra isär bandet. Vi vill slita sönder det nästan. Så vi drar armarna rakt ut. 10 gånger. Bra. 6, 7 och så får vi inte glömma guldmedaljen. Där ja. Och en sista. Vi ska träna armar. Ska vi ställa oss på bandet igen? Med båda fötterna. Och så håller vi i. Och så ska vi hålla i bandet så tummarna pekar framåt. Och härifrån ska vi dra upp händerna mot axlarna. Och så armbågarna längs kroppen. 10 gånger. Bra.
Får vi starka armar. Åtta. Bra. Och en sista. Oh, snyggt! Vi ska fortsätta träna armar. Så nu ska vi lägga bandet bakom ryggen. Så vi ska ha en hand längst ner i ryggen och den andra i nacken. Ska vi hålla bandet så här. Vi ska lyfta armen upp i taket. Som Superman. 10 gånger. Ja. Åtta. Nio. Och sista. 10. Bra. Nu har vi bara tränat den ena armen. Ja. Så nu måste vi ju byta. Vi gör samma sak med andra armen. 10 gånger. Sju. Åtta. Nio. Och 10. Snyggt! Nu börjar mina armar bli trötta. Ja, ska vi byta övning då? Nu ska vi träna våra magmuskler. Ja. Då ska vi ligga på golvet då. Precis, vi lägger oss på golvet. Bandet under foten. Kan man göra antingen som Felix som har båda fötterna i luften eller så gör man som mig och har den ena i marken. Och härifrån, nu ska vi sträcka ut benet och gummibandet så vi sparkar benet rakt ut. Och så böjer vi igen. 10 gånger. Bra. Sju. Och en sista. Snyggt. Och så måste vi byta ben. Ja. Så vi gör bandet under den andra foten. Och så gör vi samma sak. Vi lägger oss på rygg. Och så sträcker vi ut benet. Sträck. Och böj. 10 gånger. Ja. Och 7, 8, 9 och sista. 10. Bra jobbat, nu har vi kört ett varv. Snyggt, vi tar lite vatten. Sen kommer vi köra till varv. Så antingen hänger man på eller så spolar man fram och stretchar lite grann. Men vi börjar med vattenpaus.
Bra, då tar vi och stretchar lite grann. Så vi ställer oss upp. Och så lägger vi ifrån oss banden. Och så börjar vi och sträcker armen. Bra, jag så sträcker vi på sidan här. Snyggt. Och så andra sidan. Och så ställer vi oss lite bredare. Och så precis tippar vi på ena sidan så det sträcker här på låret. Så kan vi gunga lite. Bra. Och så byter vi sida. Vi kör den sista stretchövningen, så vi kramar oss själva och så sträcker vi ut. Bra, och så igen. Krama och sträck ut. Bra, krama. Jobbat. Nu har vi tränat hela kroppen. Och kul att ni hakade på. Ja. Grymt jobbat.